vet vad var det ni sa? Det slutar inte här med mig. Det bästa det har inte hänt än. Vad var det ni sa? Nej, det slutar inte här med dig. Ser ringarna på vattnet. Vad var det vi sa? Det kommer bli bra. Stigen i havet. Det är inte värre så. Några ringar på ett hav. Är allt vi lämnar kvar. Det är bara en stigen i havet. Det är inte värre så. Vad var det ni sa? Det kommer bli bra. Vad var det ni sa? Vad var det vi sa? Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Writings on the wall when heathens ruled above us all. Tormented we